Tjena, det var lite sen. Ja. Ja, och vem ska du föreställa? Du vet den här killen på TV-sporten, Christer Ulfbåge. Ja, ja, likt. Kul. Du då? Janet Jackson. Ja, ja, det. Fan också. Jag som trodde jag var ensam om den idén. Johan Kling från Åsetra för sin Christer Ulfbågevass. En stor applåd! Domarjävel, han är ju inte ens lik. Ja, lik va?